Har du rekryterats in i kriminalitet? Ja. Det började med narkotikaförsäljning. Alltså det började vid 15 års ålder. De bad mig åka in till Göteborg City varje kväll, varje dag, flera veckor i sträck. Det började med att jag började hänga i centrum som ung, runt 11-12. Det gick inte att vara hemma, för min mamma var narkoman och pappa drack mycket. Så då kände jag det kändes inte bra att vara hemma. Och sen kom de där äldre personerna och frågade om jag ville jobba för dem och tjäna pengar. De var väl runt 20-årsåldern kanske. De ville att jag skulle snatta saker från Ica och guldbutiker och sådär. De visade hur mycket pengar jag kunde få. Och då gjorde jag ett jobb liksom. Sen var det lite småskraj för dem. Så att jag tog en paus med allt sånt där. Jag snattade lite med mina polare bara då och då. Men sen när jag var 14-15, det var då det riktiga hände liksom. Så hörde de av sig på Snapchat. De addade mig där. Sen hörde de av sig efter några dagar typ, efter jag hade addat tillbaka dem. Och då sa de att om jag gör ett jobb för att lämna ett paket i Gävle så kommer jag få 30 000. De sa ju till mig att om jag gör det här så kommer jag kunna få dyra klockor, mycket brudar, mycket pengar, schyssta hus, bo i liksom. Och då var jag ju direkt hungrig efter det. Att jag tackade ja direkt. Det kändes lite pirrigt att jag gjorde ett jobb åt äldre människor, liksom, äldre kriminella. Och då var det lite cool känsla i kroppen. Att jag kände mig cool och häftig. Att jag vågade göra något sånt. Och jag fick ju pengarna och det var ju 30 000. Det kunde jag göra vad jag ville med liksom. Och sen efter det bara fortsatte det med jobb. När jag var 20 åkte in i fängelse för grov misshandel. Fick sitta i 16 månader. Alltså det har ju påverkat mig bara negativt. I slutändan så är det bara du själv kvar. Alla andra lämnar dig, familjen splittras, du kommer ha polisen på dig hela tiden så du kommer knappt kunna röra dig fritt. Finns det något mönster hos de här personerna som vill rekrytera? Ja, alltså de lovar ju att du ska få väldigt mycket pengar och ha råd med dyra klockor. Och, alltså de suktar barn eller ungdomar till att göra dumma saker. För att de ska kunna få ett rikt och lyxigt liv. Men egentligen ljuger de bara. Har du rekryterat in andra? Ja, det har jag. Massor av gånger. Genom att säga, som de äldre sa till mig, att de får pengar om de gör det här. Och jag hoppas och vill tro att det finns ett stopp på det. Att äldre rekryterar yngre. Men jag tror inte att det är så lätt att få stopp på det faktiskt. Det började väl runt kanske 13-14 års ålder. Jag var väldigt ensam i skolan. Jag hade inte jättemycket vänner. Jag trivdes inte med fotbollskillarna och jag trivdes inte med töntarna och jag trivdes inte med emosarna. Liksom jag var alltid mitt emellan alla. Jag umgicks med några tjejer vid den här tiden som umgicks med några äldre killar. De var liksom 24-25 års åldern och jag var 14-15. De började komma och hämta mig i skolan med fina bilar. De började introducera mig till droger, narkotika och vapen. De fick mitt självförtroende och liksom stiga. Jag fick liksom lite snygga kläder och de fick mig att hänga med på deras grejer. Jag var väl en väldigt uppmärksamhetssökande liksom liten kille när jag började med alltihopa. Som tyckte att det var coolt med att folk tittade på mig, folk såg mig. Det började med narkotikaförsäljning när jag var... alltså det började vid 15 års ålder. Och sen så... De jag umgicks med då blev gripna. Jag blev inte det. Och jag fortsatte bara jobba med andra människor. Min mamma har varit extremt orolig för mig. Speciellt när hon såg liksom... Hon har hittat pengar, hon har hittat knark hemma. Hon har hittat vapen. Ja, men jag har blivit knivhuggen, jag har blivit kidnappad. Ja, och allt det här har min mamma behövt se på medan hon har liksom varit helt maktlös inför det här. Jag ångrar det väldigt mycket idag, allt som jag har behövt utsätta min mamma för. Finns det något tecken på när någon försöker gromma in en? En varningsflagga är kanske när de här äldre killarna kommer, om man då är liksom 13-14, till och med yngre än det.
och liksom är överdrivet trevliga och vill hänga med dig hela tiden. Liksom. Man måste tänka på att vad skulle en normal 25-åring vilja göra med en 14-åring? Det finns ingen anledning. Allt började typ med att jag rökte på när jag var runt 12 år gammal. Det gick jättedåligt för mig i skolan. Jag kunde knappt vara i skolan. Så en av dem som groomade mig in i kriminaliteten. Han kanske var 18-19. Han var min granne och han har sett mig. Alltså, vi har vetat vilka varandra var sen säkert sen jag var 7-8 år gammal. Och jag var mobbad när jag var liten av grabbar från den här förorten. Och han var en av de äldre i den här förorten. Och jag var med honom ut och vi mötte på de här grabbarna så gjorde de ingenting mot mig. De bara hälsade som att ingenting har hänt innan och det kände jag också var fett skönt att för en gångs skull så behöver jag inte springa ifrån de här grabbarna. Jag minns mina föräldrar hade sett att jag umgicks med honom och de sa till mig att det är inte bra att umgås med äldre, de utnyttjar bara mig, men då hade jag sagt till mamma och pappa att han är en bra kompis, nästan som en storebror jag aldrig fick. Jag minns innan jag började sälja droger så brukade han ringa mig för att han ville ha hjälp att rulla en joint. För att jag kunde rulla och han kunde inte det. Så vi träffades alltid på skolgården som var mellan våra hem. Och då satt vi där och snackade och så. Och till slut efter ett tag typ så ville han att jag skulle följa med och träffa hans vän. Och vi 4 skulle börja beckna tillsammans. Han bad mig åka in till Göteborg City varje kväll, varje dag, flera veckor i sträck och bara samla kunder och släppa knark. Alltså, jag kände att jag var bra på någonting och att någon såg det bra i mig. För det gick ju bra för mig när jag becknade, när jag sålde droger. Jag gjorde mycket pengar åt de här killarna. Så det fick ju mig verkligen att känna att folk såg mig. Alltså grooming, det är mer för mig. Hur det gick till för mig, det var ju att jag hade mycket problem. Jag kände inte att jag hade någon värdighet i skolan. Det här utnyttjade han och använde till sin fördel och låtsades bry sig om mig så att jag skulle känna att han bara vill mig väl och att han vill se mig lyckas i livet. Var det liksom att han ville dig väl eller han ville så? Nej, alltså vilken 18-19-åring vill du ha kompis med en 13-12-åring? Det händer inte. Vad hade du behövt för att inte bli indragen? Jag vet inte, om jag hade haft lite mer vänner i skolan kanske, eller om jag hade fortsatt med idrott när jag var liten, så tror jag att jag kanske hade kunnat hålla mig ur det. För jag minns när jag var liten, alltså då kände jag vill det här. Mina föräldrar, de sa allt, de gjorde allt, alltså men jag gjorde det ändå. Det här livet leder ingenstans. Du kommer inte vara cool om 10 år när du sitter där på ett långt fängelsestraff. Det är du som kommer vara tenten då. Tyvärr, jag lever på skyddad identitet och på skyddad ort. Jag har fått träffa min familj eller vänner. Ungdomarna som blir kriminella, de vill ju vara det. De vill vara coola liksom och ha mycket respekt och sådär. Men alltså, det är ju inte coolt att vara kriminell. Det är jag väldigt ångerfull över än idag att jag har varit.